TV4:s egna politiker berättar om dagsläget i parlamentet. Tack, hej, god kväll. Välkomna till parlamentet. Där vi nåtts av nyheten att engelska antropologer har kommit fram till att vi människor är mer givmilda än vad man tidigare trott. Undersökningar bland stamfolk har visat att människan inte alls är en fullfjädrad egoist av naturen. Och det här är så revolutionerande upptäckter så att nu har Moderata samlingspartiet ett krismöte för att skriva om hela sitt partiprogram. Det här var förstås inget nytt för vår generösa panel. Ikväll i det blå Sissela Kyle och John Wahlström, i det röda Annika Granryd Lantz och Johan Ulveson! Och vi börjar som seden bjuder med en titt på veckan som gått i Aktuell Rapport. Och i veckan briserade ju bomben. Ludmila Engquist har dopat sig. Och inte sedan Farmen Kristina vek ut sig har tidningarna varit så fulla utav manligt könshormon som de har varit denna veckan. Men efter sol kommer regn och Ludmila kan nu hamna i fängelse och få gratis müsli i flera år för det här anabola steroidandet. Men vad säger ni i panelen? Alltså, Ludmila, alltså, är Ludmila ond? Nej, förstår ju varenda femåring att man kan inte sköta sin doping om man hela tiden ska känna sig hotad av provtagning. Nej, det är självklart. Hade hon vetat att hon skulle åka dit så hade hon ju aldrig gjort det här. Nej. Men så här, så... Jag var ju med vid det här tillslaget alltså. Jag måste säga, när vi kom in där i familjen Engqvist villa så hittade vi ju omedelbart misstänkta saker. I frysen hittade vi en sån här bobsleder. I badrummet, precis vid badrumsskåpet. Ja, vad dyker upp där, Hans? Nej, vad dyker om upp inte där, en Johan? Stor jävla häck. Jag la beslag på den omedelbart, Hans. Det förvånar mig inte ett dugg. Det är okej för mig. Hyckleri alltihop i den här bedrövliga Ludmila-affären. Jag menar, nu då, sen hon åkte fast för doping, ja då är hon plötsligt inte svensk längre och hon är ond och hon är dålig och hon är en fuskare. Det är så oerhört typiskt svenskt att tycka det nu. Jag tyckte hela tiden. Det är något av en föregångare där. Jag tycker man ser väldigt otäcka paralleller till det här fallet med Refaat El-Sayed för många år sedan. Tänk om hon har lurat oss ända från början. Hon kanske inte ens, hon kanske inte är häcklöpare. Utan det är någonting som hon bara... Nej, jag tror inte hon har någon chans i någon svensk sport. Däremot har ju finska landslaget hört av sig. Den som fördrömmer Ludmila måste vara... Fördrömmer? Ja, men jag kanske gör det. Ja. Dröm i dröm, någon saga. Drömmer i och låt dem svara. Så. Jag tror att bollen är hemma. Jag tror att Annika uppfattade att hon fick en liten konsonantfel. Jag kan säga så. Ja. Den som fördömer Ludmila måste vara en person som inte har fuskat själv. Och jag menar, den som inte har fuskat själv, den har ju aldrig levt. Och om man inte har levt så är man heller inte född på grund av att föräldrarna då har blivit sterila för att de har dopat sig för mycket. Och det är väl också därför Audi har dragit sig ur den här sponsringen för att på så sätt slippa att sterilisera folk som har körkort. Vi väntar lite på den, Annika. Flygbolaget SAS är i kris. I veckan så kom nyheten att 3600 i personalen får gå. Även om man kan tycka att de i rättvisans namn borde kunna få ta flyget, så kvarstår i alla fall faktum att SAS behöver räddas. Men panelen, hur räddar vi SAS? Privatisering, det är den enda lösningen. Men SAS är väl privatägt? Va? SAS är väl privatägt? Ja, men då förstår jag inte varför du ställer den frågan. Nej, hörni,
Jag blir tveksam själv. Björn Rosengren har sagt att SAS får inte mer pengar. Och då är det så, jag menar, Björn Rosengren har ju aldrig ljugit. Så då tror jag ändå att man skulle kunna rädda SAS genom att sy ihop en gala för, en tv-gala för världens flyg. Så skulle man kunna bjuda in olika kända artister som kunde sjunga låtar som skulle inspirera folk och flyga mer. Man skulle kunna sjunga när jag ska köpa vingar för pengarna. Och så skulle man kunna ta när jag ska hoppa utifrån Eiffeltornet för att folk ska förstå att det är ett bättre alternativ att ta flyget. Och så skulle man kunna avsluta det hela med den här hiten Smack My Bitch App. Men det är väl ingen flyglåt? Då har du aldrig flugit med Aeroflot, Hans. Nej, det har jag faktiskt inte. Nej. De skulle kunna göra så här, alltså, de skulle kunna satsa på en riktig sån här apklass, alltså, för att få in riktigt mycket folk i planet. Att man tänker sig att man tar in så mycket passagerare som möjligt, va, när planet står då på startbanan. Så tar man in så mycket passagerare man får in, helt enkelt. Och sen lyfter planet. Och sen så styr piloten rakt upp, alltså så högt, så brant uppåt han kan. Och då ramlar ju folk ner i aktern, alltså i de bakre delarna av planet. Mm. Och sen så, när det är packat, då kan man ta in mer folk där uppe. Vadå? Det var ju lite spännande det där med flyg och så. Det är helt enkelt så att vi har blivit så vana att flyga, så man får ingen kick av det längre. Jag tycker att man ska börja istället, SAS ska börja teleportera sina passagerare. Så här, liksom. Ja, man har redan gjort försök. Bland annat med mitt bagage som alltid hamnar i Frankfurt. Bodens kommun har lagstadgat om att deras lapplisor ska vara glada när de delar ut sina böter. En dubbelparkering kan alltså i fortsättningen bli en veritabel skrattfest, är det tänkt. Nu är kommunen lite oroliga att felparkering på handikapprutor skulle leda till lyteskomik. Men de kommer säkert på någonting där också. Men vad tycker ni om den här panelen? Ska vi ha garvande lapplisor på stan? Jag tycker det. Nej, jag tycker inte det. Jag tycker det. Då börjar vi med Johan. Jag tycker det. Ska vi försöka få upp den ett steg, debatten, menar, eller ska vi hålla på så här? Det är klart. Det känns skönt. Jag känner mig hemma. Jag har varit hemma hos dig. Det är klart. Jag tycker inte det. Sluta nu när jag avbryter. Jag tycker det. Du tycker inte det, eller? Nej, jag tycker inte att de ska gå omkring och leda, för att ett leende kostar ju ingenting. Var det det du skulle säga? Var det? Jag tycker att det här är ett väldigt bra förslag från Bodens kommun, vill jag säga. För att om man får en parkeringsbot av en gubbjävel som säger god jul efteråt, då blir man ju så in i helvete förbannad, så att chansen att man ska åka dit för våld mot tjänsteman och ofredande är väldigt stor. Och då snackar vi om skadestånd upp mot, alltså, typ 150 000 kronor. Och det här, det är pengar som Bodens kommun behöver för att bygga fler parkeringsplatser. Det är hög tid, hörni, att ge en person i publiken all makt, samtliga röster, och dessutom kalla honom för vågmästaren. Och idag heter han Flemming. Välkommen ner. Flemming, kan du ta honom för er? Som sitter där, Flemming är 28 år. Han är IT-ansvarig på ett företag i Stockholm. Han är sportig, snabb och svag för smicker. Åh! Annika, var lugna ner. Debatten om proffsboxning, Annika. Hans. Ja, tack. Debatten om proffsboxning kulminerade i förra helgen när Armand Crunch spöade skiten ur Paolo Roberto. Roberto fick så många hårda slag mot huvudet att efteråt sa han, nu är jag redo för riksdagen. Men frågan är riksdagen och Sverige verkligen redo för proffsboxningen? Rött parti, ni tycker inte att Sverige ska ha proffsboxning, helt enkelt? Det är ju väldigt lätt och att man romantiserar den här grejen med proffsboxning. Man tänker på Ingmar Johansson, Floyd Patterson och Yankee Stadium, och det är lite nostalgi, va? Det är lite tjusigt med Everlast och sånt där, va? Men tänk dig istället att du går på en countrykonsert med lillen Anders Eklund.
Då får du nog ett begrepp om vilka uppoffringar som krävs av boxningens utövare. Okay. Du, jag vet, Flemming, att du tänder på boxning. Du tänder inte på Annika Lantz, och det är du inte ensam om. Men du tänder... Du tänder på boxning. Jag behöver bara säga jabba, så rycker det lite i brallan på dig, va? Jag vet också, Flemming, jag vet också att du inte har någon flickvän. Och jag säger dig att om vi inte inför proffsboxning i det här landet, så kommer du inte ha något sexliv alls snart. Vad vi pratar om här, det är proffsboxning. Och man ska, man ska inte slå varandra på käften för pengar. Man kan göra det för att man tycker det är kul. Men allvarligt talat, om vi inför proffsboxning i Sverige, så kommer det leda till att majoriteten av våra ungdomar kommer välja boxarlinjen på gymnasiet. Och då kommer det till slut leda till en boxarbubbla och en överetablering av proffsboxare på arbetsmarknaden. Som de kommer slås ut från arbetsmarknaden. Jag vill inte leva i ett samhälle där bittra tungviktare går omkring på gatorna och försöker, desperat försöker slå sig in på arbetsmarknaden. Boxning är karaktärsdanande. Titta på Kranknäsa. Vilken karaktär den har nu. Va? Och gissar han har fått namnet Crunch. Snärtigt. Den killen. Tänk dig följande scen här, va? Du är på semester med din familj. Ni har husvagn med er. Ni är södra Spanien till exempel. Utanför Pamplona så är det en lång. Där får man inte ha husvagn på Pamplona. Kan du vara tyst så att jag får argumentera färdigt? Utanför Pamplona så är det en lång bilkö. Det är stekhett, det är 35 grader plus i skuggan. Kön, den rör sig inte, ni sitter fast där. Efteråt så får du av en ren händelse reda på att skälet till att det var kö där, det var en proffsboxare som hade kolliderat med ett träd. Alltså, detta kommer kunna ske i Sverige om inte vi stoppar det nu. Om vi nu hade varit i en boxningsring, så skulle ju det här resonemanget, hade vi sluppit det här resonemanget. Jag menar, att hålla på och maska och mygla på det. Jag skulle gärna tiden. Jag skulle gärna slå Johan Wahlström på käften, men jag får betalt för att vara här, så jag vägrar. Det här röda patrasket, om de kan bara dämpa sig en liten smula, de här bolsjevikerna där borta. Ja visst, okej, kör till! Där sätter jag gränsen. Ni säger att ni värnar om arbetarklassen. Det här är ju arbetarklassens sport, för fan, i de som har hittat på det. Så, då ska vi låta Flemming bestämma. Ska vi ha kvar proffsboxning eller ska vi tillåta proffsboxning, så trycker du blått. Ska vi förbjuda proffsboxning, så trycker du rött. Vad den bestämmer för, så tryck. Är du kvar eller är du en mes? Han är kvar! Det blir inte proffsboxning! Flemming får bestämma! Och det fick han idag! Så. Vi går vidare med den rena och enkla kunskapsrond som går under namnet Det är klart man hänger med. Och det är ju fars dag idag, och det har faktiskt gett USA en fantastisk chans att faktiskt hitta Osama bin Laden. Det sägs ju att Osama har någonstans runt 150 barn. Så att spaningsplan i Afghanistan är nu satt på uppdrag att hitta ett tåg av slipsar som går mot grottorna i norr. Och där ska de eventuellt hitta honom. Vi får se hur det går. Vi får också se hur mycket det blå partiet vet om faders 90 sekunder. Ungefär hur många barn bor med ensamstående pappor? Ungefär 12. Ska jag tro? Det är ungefär 3% av alla barn i Sverige. Det är ungefär 12. Det skulle betyda att det fanns någonstans runt, vad då, 200 barn? Ja, då det är minst. Jag tror det är fler, så det. Jag tror också det är några fler. Ja, tror jag. Vad heter Robins tennisspelande pappa? Martina Navratilova. Björn Borg. Känn på det. Ja. Vem drev igenom pappamånaden? Papiral. Tung lobbying. Nej, det var Bengt Westerberg, för detta folkpartiledaren. Vad hette Ronja Rövardotters pappa? Rune Röv.
Han heter Mattis. Läs den första strofen ur Fader vår. Fader, jag kan inte få upp min kokosnöt. Ja. Här är utan tvekan blivit lite roligare på bönestunderna. Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn. Och jag kan inte få upp min kokosnöt. Tack så hemskt mycket, Blåpartiet. Och i tider där SAS sparkar en massa folk och de lägger ner hela Katrineholm, så är det väldigt många människor som måste gå tillbaka till sina gamla arbeten. Men det finns ju inte så många gamla yrken kvar, för att de inte varit gamla. Vi ska se vad det röda partiet vet om just gamla yrken. Mm. Var kunde du hitta en sumprunkare? Tvärs över bordet. I hamnen. Vad innehöll gesällbrevet? Ja, man misstänker väl mjältbrand som... Ja, nej, det innehöll bevis för att det gått från lärling till gesäll. Vad sökte hantverkarna när de sökte burskap? Ja, men det vet jag. Det var 1632. Jag tror han frågade far. Jag skulle missuppfatta. Eller var det rätt? Nej, det var inte rätt. Men det var nära. Ja, det var väldigt nära. Det var 633. Det var det, då är det poäng. Eller hur? Det var ett tillstånd från staden att utföra sitt yrke där. Det var det de sa. 632. Det var inte 32. När försvann arbetet som sexman? Ja, det var när folk började göra barn själva. Och det var runt 1632. Nej, det var det verkligen inte. Det var 1862. Han var en tillsyningsman för kyrkan och prästgårdens underhåll. Men ni fick 1,5 idag. Då så, nu har panelen klarat sig länge nog på egen hand. Det är dags för lite avlastning i form av tips från coachen. Och nu ska svenska polisen få hjälp utifrån. Det räcker inte riktigt till det de gör. Norska poliser ska tillsammans med danska politin hjälpa till att rensa upp i de svenska gränderna. Och då undrar man så här, Johan, är det bra? Ja, vad ska jag säga? Jag tycker... Du är tveksam till om det hjälper. Det känns inte så angeläget med att få in fler poliser. Okej, okay. Vad tror du då ligger bakom det här initiativet att samarbeta i Norden? Ja, jag tror att det kan ha att göra med att Norden ligger liksom nära varandra. Vad då med Norden? Ja, liksom Danmark ligger åt höger och... Finland ligger åt vänster och Sverige ligger lite mitt emellan. Men du, är det ett underbetyg för svenska polisen att behöva ta in arbetskraft utifrån? Ja, det kanske man kan tycka. Men vad är ett underbetyg? Ja, alltså, betyder det att vi inte klarar av de polisiära insatserna själva i landet? Ja, men polisiära insatser, vad ska det betyda? Ja, lösa brott. Ja, kan du ge ett exempel på det? Ett exempel på ett brott? Ja, ett exempel på ett brott som vi inte har lyckats lösa polisiärt. Ja, det finns ju massor. Ja, men säg då ett om det finns massor. Vad menar du egentligen när du säger massor? Många. I förhållande till andra länder eller i förhållande till oss? Ja, i förhållande till andra länder och till oss. Jaha, ja men... Jag tycker att vi ska ta tag i det här. Och vi kan inte lägga fingrarna emellan när det gäller att bekämpa brott. Och jag tycker att man ska inte låta sig luras och känna medlidande med brottslingarna, utan de ska bestraffas. Det är inte ett dugg synd om dem. Nej, det är det verkligen inte. Om de har gjort ett brott, då får de sitta av. Det är väl inte så konstigt, va? Nej, det är klart.
glasklart, Johan. Tack så hemskt mycket. Även Göran Wahlström här ska få lite hjälp när vi uppmärksammar att Tina Nordlund, Sveriges främsta fotbollskvinna, vill ha mer utrymme för damfotboll i tv. Hon vill ha damfotbollskväll, hon vill ha mer direktsända matcher, hon vill ha mer analyser i media. Det krävde hon i alla fall på den här fotbollsskalan innan UEFA-presidenten Lennart Johansson bad henne hålla käften. Johan, jag gissar att du är emot det här med damfotboll. Nej, inte alls. Vi ska visa mer damfotboll i tv. Framförallt i tysk tv, tycker jag. Det kan nog förhållas. Okay. Men du, Eren, tycker du egentligen så värst mycket sämre än här fotboll? Nej, det alltså, det kan man väl inte säga. För att herrarna är mer raka i sitt spel, och andra sidan är, damerna är mer kurviga i sitt spel på sätt. Så det är olika saker, man kan inte jämföra det riktigt, tycker du? Nej. Du, ska vi ha fler? Ska... Är det okej? Ja, det är... Tycker du att vi ska ha fler tjejer som refererar fotbollsmatcher på TV? Ja, det tycker jag. Alltså... Jo, det tycker jag, för att till exempel när man ser på TV så är det oftast att man tänker sig, ja, om jag är läktaren här nu, va, så har man ofta sett Bengt Bedrup, han kan sitta där borta till exempel ibland och referera. Det är medan en del i Hegerfors, som han har ju suttit på andra sidan. Men då tycker jag att det skulle vara trevligare om damen sitter där ner. Nej. Det menar inte. Har du själv någonsin sportat? Vill du ha ett ärligt svar på det? Ja, det vore väl trevligt om jag kunde få. Jag har sportat lite grann, jag gjort. Jag har sportat till exempel som liten. Jag var en jävel på utförsåkning. Faktiskt. Utförsåkning var lite själv, alltså. Du tyckte jag åkte det själv bara på sommaren, för jag gick så fort på vintern. Konkurrensen var inte så stor. Okej, vi smittar. Jag vill inte ha det längre. Tack så hemskt mycket, Johan. Då så. Då får panelen inte säga mer. Nu är det dags för publiken att säga sitt. De fattar mentometerknapparna, tänker snabbt igenom programmet, trycker rött för rött, trycker blått för blått och gör det nu. Ni som trodde att Fars dag-firandet bara var en svensk företeelse, ni kommer att bli förvånade nu. För vi har nämligen fått in dagsfärska bilder som visar att pappor hyllas över hela världen. שהר הבית במרכזה לנצח נצחים. הנבוש قد حمل الصليب ורفع رايته عاليا ووقف في أول الطابور فكل من يقف خلف بوش في هذه الحملة. Strax Kalla fakta om skumma lägenhetsaffärer. Åh, hej då. Hej då. Missa mina köttbitar smakar mögel. Nej. Här har jag regler till en tävling som är ett måste på farmen. Vad har jag så dålig koll på? Jag bara säger vad jag tycker. Får man göra det här eller? Ska man bara sitta och nicka här? Farmen, måndag 7:30.
Ako Vitamineral. Ett enkelt sätt att få dagsbehovet av 10 vitaminer och 8 mineraler i en tablett. Vitaminer och mineraler från Ako. Bara på apoteket. Vi är många vita plats. Några måste flytta sig. Vi ska få syskon till. Bort med dem och dig. Vi är många vita plats. Några måste flytta sig. Kom, ta med oss hem till dig. Nu är det lätt att ta hand om fläckar och smuts på glas och fönster. Nya Vin glas och fönster wipes. Glänsande rent, lekande lätt. And you know what? Today I found the most beautiful underwear. Oh, no. That's private. Sun Optimal 3-in-1 är ett helt nytt maskindiskmedel. Med ett effektivt diskmedel, salt som sköter om maskinen och spolglans som gör disken skinande blank. Allt i en enda tablett. Nya Sun Optimal 3-in-1 för ett optimalt resultat. Dags att hyra in kunnig personal. Ring Proffis 020 170 70 70. Vasa, du blir vad du äter. Behöver bara flytta handen och välja miljömärkt för att göra miljön en tjänst. Avslöjande och granskande reportage får vi i samhällsprogrammet Kalla fakta. Välkomna till kvällens Kalla fakta som om en stund gör en djupdykning in i en av våra mest omdiskuterade svarta marknader. En marknad som dessutom växer så det knakar. Det handlar om Stockholms bostadsmarknad. Men vi ska börja med det som de här bilderna berättar. För ett par månader sedan visade Kalla fakta skakande interiörer från svenska slakterier. Elchocker, sparkar och slag, döda grisar på transportbilar. En grym hantering överhuvudtaget. Och de här bilderna togs i smyg av en besiktningsveterinär som fått nog av systematiska övergrepp och en vidrig djurhantering. En hantering som upprört många av våra tittare, ska jag tillägga. Och den här typen av bilder borde ju förändra synen på svensk köttindustri. Men har förhållandena blivit bättre? Nej, knappast. Kalla fakta kan ikväll visa att andelen skadade djur på svenska slakterier faktiskt har ökat. Här följer höstens andra granskning av den svenska köttindustrin. Kom nu, subbarna. Det är godsaker här. Ja, det är godsaker. Ja, så ja. Ta med.